God morgon. Idag har vi något så spännande som en 16 trade knife med Kylix och lädersida. Det är 6,7 mm full flat grind med en konvex slutägg. Det är O1 2140 härad till 60 Rockwell. Det finns inte riktigt en sekundär ägg, utan den blandas över så att det blir, det finns med andra ord ingen skuldra. Utan det finns ingen som tar i när man använder kniven. Jag kan visa. Läder. Det är ganska trögt att skära. Men den tryckskär, pushcutter, kallar det vad ni vill. Bara trycka ner. Handtaget är gjutet med karta. Rostfria pins, lanyardrör. Ja. Som sagt. Kydex läder combo. Sitter bra, men inte så att det blir svårt att dra. Ja. Ganska bra fett i den. Sådär, slut för idag.